Ja, det är så fan det. Ja, det är så fan att vi får in och vägga. Ja, vad är det för jävla skitkoja? Vadå snus? Snusar du? Ah, snusar är ju slock. Snusar du? Snusar du? Ah, ja men snus. Johansson, snusar du? Ah, Snusar du? Snusar du? Snus. Ja. Vad snusar du Johansson? Ja, nu. Ja, snus på fan. Nu. Ja, vad fan. Johansson, snusar du Johansson? Johansson. Johansson. Det är så skalligt. Ja, men Johansson, du snusar inte. Ja, men lägg av med det där nu. Ja. Johansson, du snusar inte. Ja, men Johansson, du snusar inte. Ja, men Johansson. Ja, men då. Den här var full. Ja, det är så fan det här. Åh, det är så fan. Ja, Tobbe, lägg av. Togge, lägg av. Ja, nu jävlar. Lägg av.